Välkommen till Bernjournalen med det senaste och intressantaste kring Kiss. Och det har varit en ganska dramatisk vecka som vi nu ska ta upp och en del andra nyheter. Och vi börjar med Ace Frehley. Som tidigare så har vi berättat om hans fallskada som tvingade honom till sjukhus och att ställa in de konserterna under den närmaste tiden. Men under den gångna veckan så har det kommit ett nytt och mer dramatiskt meddelande ifrån hans team. Där, och jag citerar på svenska: på grund av några pågående medicinska problem har Ace tagit det svåra beslutet att ställa in resten av sina spelningar för 2025. Och det har förstås satt igång en lavin utav spekulationer från oroliga fans. Inte minst på sociala medier. Och oron har också spätts på med anledning av två av hans bandmedlemmar. Gitarristen Ryan Cook som helt enkelt skrev: jag är orolig för min vän. Och Jeremy Ashbrook, den andra gitarristen, skrev kort och gott: I'm available. Jag är tillgänglig. Hur ska det här tolkas? Det låter vi vara osagt. Men mitt i alla de här ryktena, där bland annat en stroke har nämnts, så har radiopersonligheten och Ace Frehleys vän Eddie Trunk klivit in och försökt bringa lite klarhet i det hela. I sitt program så berättar han att han personligen hade pratat med Ace och kan bekräfta att Ace inte har drabbats av en stroke. Och det som vi på Let Me Know-podden och Bernjournalen verkligen vill understryka är det förhållningssätt som Eddie Trunk har. Och det ställer vi oss bakom till 100%. Trunk sa, och vi citerar andemeningen: även om jag vet vad Ace tillstånd är så kommer jag inte att avslöja det förrän Ace och hans familj beslutar att göra det offentligt. Det är en princip om respekt och integritet och sånt är oerhört viktigt i de här lägena. Så, situationen är oviss. Viskningar om sjukhusvistelser, kryptiska inlägg i sociala medier och känslomässiga vädjanden från vänner har försatt fansen i en storm av oro. Det enda vi kan göra just nu är att skicka våra tankar och för er som är av sån sort, era böner till Ace Frehley. Det här är en historia som långt ifrån är över. It's an honor and a pleasure to be joined by legendary Kiss guitarist Mr. Ace Frehley here. Give a round of applause sitting in with us this evening. Let's get it, man. Since I was here on the street, I was passing my time away. To the left and to the right, buildings towering to the sky, and it's out of sight in the dead of night. Here I am again in the city with a fistful of dollars, and baby, you better believe I'm back. Back in the New York groove. I'm back. Back in the New York groove. I'm back. Back in the New York groove. Back in the New York groove. The Tonight Show, Jimmy Fallon, 12 oktober 2014 då Ace uppträdde tillsammans med husbandet The Roots. Vi går vidare bland de tunga nyheterna, men som slutade lite roligare i alla fall. Gene Simmons har varit med om en dramatisk trafikolycka i Malibu, Kalifornien. Det mesta vet vi redan, men vad var det som orsakade det hela? Genes fru, Shannon, har pratat med media och berättat att det beror på en olycklig kombination. Läkare som nyligen hade ändrat en av Genes mediciner och dessutom som var uttorkat för att, hör och häpna, Gene Simmons tycker inte om att dricka vatten. Och kombon av det här är troligen anledningen till varför han svimmade. Gene är i alla fall hemma och återhämtar sig. Och enligt Shannon så har han inte, citat, en skråma på sig, slutcitat. Men händelsen har skapat en stor oro i familjen.
Och hon säger till nöjessajten TMZ: jag kör inte med honom längre. Och motorvägen, ja, det är förbjuden mark för Gene Simmons. Familjen har också föreslagit att han ska lägga körkortet på hyllan och anlita en chaufför i fortsättningen. Men så att nu handlar det om att ta ett allvarligt snack med Gene och se till att han lägger nycklarna på hyllan, enligt Shannon och familjen. Varje år i USA, ungefär vid den här tiden, så spekuleras det över rika personers förmögenheter och hur rika de egentligen är. Och detta handlar även om KISS-medlemmarna och deras förmögenheter. Ta allt som jag säger nu med en liten nypa salt. Men den som enligt Financial Monthly är de rikaste, det är förstås Paul Stanley, som uppges ha en förmögenhet på ungefär $200 miljoner. Gene Simmons ungefär $400 miljoner. Peter Criss $5 miljoner. Eric Singer runt 15. Tommy Thayer runt 12. Vinnie Vincent, och där är siffran mera oberäknelig eftersom hans bokföring inte är offentlig på samma sätt som de andras. Men där ligger förmögenheten på ungefär $1,9 miljoner. Och slutligen så har vi Ace Frehley som uppges ha tillgång till ungefär $1 miljon på kontot. Och nu till någonting helt annat. Det finns ett riktigt mysterium som håller Kiss-fansen på halster. På Kiss Online och på andra ställen så sprids det just nu ett kryptiskt meddelande och som hintar om ett stort tillkännagivande. This is something we never played before in Detroit. I know you wanna rock and roll all night, party every day! Den 16 oktober, alltså nu på onsdag i den kommande veckan, så ska någonting avslöjas. På Kiss egen Facebook-sida så undrar man spekulerar. Kan det möjligtvis vara den här Kiss Alive-boxen som alla pratar om? Eller är det en box med Dress to Kill? Båda fyller 50 år i år och bara kunde vara mer naturligt än någon form av box. Vad den är så kommer vi, när vi vet mer, och rapportera om det här på Bandjournalen. Och helgen som har varit har ju inneburit ett 50-årsjubileum även i den lilla staden Cadillac. 10 000 invånare som ligger i Michigan. Och det är många som har varit där, många har rapporterat. Och en av dem som jag tror att vi ska hålla ögonen öppna efter, det är podden All Things Kiss. Enligt Mr. All Things Kiss himself så har han varit i Cadillac nu i helgen och parat ihop många av de klassiska bilderna med var är de tagna. Så att jag om någon är jättenyfiken på vad han har att komma med. Samtidigt så kan man ställa frågan som vår Kiss-expert Roger Nilsson gjorde i ett kommande avsnitt utav Let Me Know-podden. Där vi faktiskt tar upp ämnet kring Cadillac och en liknande konsert och en liknande storlek på staden. Vi rullar bandet. Away.
Så frågan är, varför är det så intressant fortfarande? Troligen är svaret staden Cadillac själva som har en turistbyrå och de har ett årligt evenemang kring det här. Så även om det var 50 år i år så har man haft det här ett tag. Men intressant är det. Eric Carr har 2 plattor ute på Record Store Day. Och ja, vi kände igen dem sedan förut. De är limiterade och är i vad man kallar för liquid vinyl. Alltså vinyl med vätska i. Är det bra? Jag vet inte. Det ena är Unfinished Business som var ute förra året och då kommer ni ihåg boxen och ja, den har varit ute ett tag helt enkelt. Och sen så hade vi ju förstås även Rockology som också den kommer nu i en begränsad liquid vinyl upplaga. 25 november som sagt. Och vi avslutar med att tipsa om en annan vlogg. Och det är vår vän Brandon Snyder som nyligen har gått igenom alla Kiss-skivor. Och hur många är Kiss-skivor egentligen? Ja, Brandon har 55 stycken CD:er eller 55 CD-boxar. Och ni får väl helt enkelt kolla själva. Har ni de här eller inte? Tills nästa gång önskar jag en trevlig vecka. Var rädda om er och snart är det dags för Bandjournalen igen.